Hej och välkomna till inte biosnack utan filmsnack, för att vi kan ju inte gå på bio nu under corona. Så vi har bett våra tittare, eller våra patreons mer specifikt, att rösta på filmer som vi ska kolla på hemma och sen prata om dem. Och idag blev det Petsson och Findus roligheter. Och visst var det många roligheter i den filmen. Ja, det var det väl. Alltså jag trodde det skulle vara liksom en ny Petsson och Findus story, men det här är ju, detta är ju exakt den gamla, alltså från när vi var små liksom. Det är ju, alltså det är nästan ord för ord exakt samma som de här gamla, alltså från när vi var små. Den stora skillnaden är ju i hur det är liksom filmat, för de gamla är ju uppenbarligen tecknade, men det här är ju live action Petsson och Findus. Precis. Och det är ju intressant. Vissa aspekter av det mindre bra, kan jag ju säga. Ja, men det är verkligen, det är väldigt hit and miss. För jag tycker ändå att, alltså, han som spelar Petsson passar väldigt bra som den karaktären liksom. Och gillar ändå liksom hela miljön, att det är så här, jag tror i alla fall att det är målade bakgrund, så här matte paintings, och att det är liksom väldigt rika färger och så här. Så det är väldigt, det är lite som en teaterscen typ som man tittar på. Ja, jo. Ja, men det är så att jag tänkte på nästan hela filmen, att jävlar vad bra den här scenografin är. Den är alltså detaljrik och jävligt bara snygg överlag liksom. Så det var ju en av filmens stora styrkor. Ja, verkligen. Och sen så har man då Findus i 3D. Alltså, jag kommer aldrig över. Jag satt liksom hela filmen och bara tänkte, han är så jävla ful. Alltså det sabbar så mycket. Ja, för att allting annat runt omkring är ju liksom ändå väldigt snyggt utfört. Och så bara har de slängt in den här hela 3D-modellen bland allt andra där. Man bara, nej. Ja, det är så jävla fult. För om man tänker på typ så här, hönorna, det var ju riktiga hönor. Ja. Och räven var ju en riktig räv. Varför? Ja, det hade kanske varit weird om Findus var en riktig katt. Också, men jag vet inte. Det hade varit svårt att få till det. Det är svårt att få till det så här, alltså ansiktsuttryck och sånt här. Så det hade ju varit dåligt på ett annat sätt. Men det var fan inte snyggt. Nej, jag vet inte hur de skulle gjort det annorlunda. Det är det som är också liksom att... Om man nu ska göra live action så måste man ju nästan göra något sånt. Ja. Så det var väl egentligen det som jag störde mig mest på under filmen. Annars är det ju som sagt bara samma story som den man är liksom van vid. Så att det var inte mycket överraskningar. Vi kanske ska sammanfatta storyn för de få som aldrig har hört talas om Petsson och Findus någonsin. Ja. Det är ju en barnberättelse som är från Sverige från början, men som nu har gjorts i Tyskland. De har gjort en version av den, en live-action-version. Som handlar om en gubbe som bor i en stuga typ ute på landet. Och han är väldigt ensam typ. Men en dag så hittar någon, han känner en katt och ger den till honom, och sen så har han en vän för livet som han liksom börjar snacka med. Mm-hmm. Och det är lite så här, alltså för katten Findus kan prata, men det är väldigt så här, kan andra höra det, eller är det bara Petsson som kan höra det liksom? Mm, det är lite oklart under filmen alltså. Det är väl lite implied att det är hans fantasi på något sätt liksom. Fast det är någon scen mot slutet där hon beda, som hon tydligen heter, grannen. Hon står och håller sig för bröstet bara, åh, det var så vackert att han räddade tuppen där. Som att hon har hört allting han har sagt nu, liksom bara att tuppen är min bästa vän, bla bla bla. Ja, i och för sig. Så jag vet inte, jag är inte helt säker på om du faktiskt skulle föreställa det. Men det såg typ ut som det. Jag vet fan heller alltså. Nej, den är baserad på alltså flera olika böcker liksom. Det är ju, vad heter det? En picaresk kallar man väl det. Så här när det är ett äventyr efter ett annat liksom. Med samma återkommande karaktär liksom. De går typ in i varandra på något sätt liksom, att de flyter in i varandra. Men sen alltså de här små korta storyerna flyter ändå väldigt bra in i varandra skulle jag säga. Alltså de... Alla utom en tycker jag. Vilken är det du tänker på då? Den när han rymmer hemifrån. Det tyckte jag kom, det var liksom väldigt, det kändes som att det kom väldigt från ingenstans typ. Men samtidigt, det sabbar inte så mycket ändå. Det var typ bara, jaha, nu händer det. Men annars tyckte jag liksom att de hade liksom droppat ledtrådar till att de här olika storyerna skulle... Kunna hända, precis. Som att de visade räven ändå ganska tidigt att den var och smög i buskarna och såna grejer typ. Så att när de väl liksom
sen började prata om att bara det finns en räv här omkring, så var det bara, jaja, det, vi har ändå sett det liksom. Jo, för det allra mesta sånt tyckte jag funkade bra. Det var just bara den biten som kändes som att det blev lite inslängt typ. Ja, och det var också en sån där typisk typ runt en timme in, nu ska de bli ovänner grej. Och så varade det i 5 minuter och sen är det löst igen. Ja, ja, ja. Så att det var ju lite, ja, sådär liksom. Jag tror en av de sakerna som var jobbigast med att kolla på filmen var att den var dubbad till svenska. Att den, ja, den var från tyska till svenska liksom. Men jag har redan massor med gröna ärtor. Men titta i lådan då. Och det är, alltså jag står inte ut med sånt alltså. Jag tycker sånt är så fucking jobbigt att kolla på. Live action grejer som är dubbade överlag. Alltså jag funderar på när jag kollar på en dubbad film senast. För jag tänkte verkligen på att det känns så fake. Mm. Det känns faktiskt som att det är inspelat i en studio. Alltså när man lyssnar på det. Och jag vet inte om det är att detta var en särskilt dålig dubbning. Eller om det bara är att jag har blivit ovan vid dubbade filmer generellt. Nej, alltså, jag tror inte det var en så dålig dubbning faktiskt. För jag försökte under filmen så försökte liksom kolla så här, hur är det med liksom, har de försökt synka munrörelserna och sådana saker. Och det hade de ändå ganska bra i de flesta scenerna. Jo. Så jag tror inte det är så dåligt dubbat ändå liksom. Och det var ju Claes Månsson var den enda som jag registrerade i alla fall som en av röstskådespelarna. Och han brukar ju vara jävligt bra i det mesta han är med liksom. Ja, men han passar i den också. Men rösten matchar inte så bra med skådespelarna liksom. Nej. Så det, att även om båda delarna var bra separat, kopplingen funkade sådär alltså. Alltså det hade varit intressant att se den på originalspråket, alltså på tyska. Mm. För att se hur den är då. För jag såg ju, alltså för innan vi skulle göra detta, så såg jag ju den engelska trailern till denna. There are things that are really dangerous. Petson, you should be proud of me. I am proud of you. Petson. Och det intryck jag fick då var fan vilken jävla vidrig film det här går. Alltså. Ja. För det var liksom, dubbningen var typ det värsta där. Det var liksom så här, Petson and Findus. Och det blev bara så, jag vet inte, det blev så jävla absurt att höra det på engelska liksom. Ja, alltså det fanns ändå bitar, särskilt i början, där man kände att det känns väldigt tyskt på något sätt. Ja, jo, jag förstår vad du menar. Och alltså, även personerna, alltså de skådespelarna som är med i den, är bara, de där ser jävligt tyska. Ja. Men särskilt han jägar in i början, så går runt och typ, han har ju så här mustasch, och det första han gör när han kommer in i bild, det är liksom att stå och peka med hela handen, som att han står och hejlar liksom. Och så har han slagit på lite umpa-umpa band på det. Det är ju en tysk film, den är gjord för framförallt den tyska publiken liksom. Så att det ska väl kännas som att det är lite på landet fast i Tyskland liksom. Men dock i den engelska trailern till exempel, så säger de ju specifikt att i så här, på landet i Sverige. In a house far away, somewhere in Sweden. Så att det ska ju utspela sig i Sverige, tror jag. Men det känns mer tyskt. Jo, precis. Det är ju en musikal som alla barnfilmer ska vara. Alltså det var då jag bara, nej, okej, okay, I'm out of here alltså. Ja, det var fan inga kreativa låtar om man säger så. Vad fan var det först? Det var typ så här, nya byxor någonting. Nya byxor, nya byxor. Nya byxor, nya byxor, jag vill säga nya byxor. Det var halva texten. Nya byxor, nya byxor. Och sen var det göra pannkakor. Och sen var det typ så här, dela med varandra. Och det var liksom texterna till låtarna. Men jag kommer inte ihåg, var det med några låtar i original Petson och Findus? Ingen aning. Nej, jag kommer inte ihåg det som att det var några sådana i det. Nej. Så det har de ju, där har de tagit lite kreativa friheter att lägga till det. Och det var ju inte, alltså det var inte så jättebra, det var inte så jättebra sånginsatser heller. Det kändes lite halvhjärtat liksom. Ja, verkligen. Det var nog den sämsta delen av filmen alltså. Men det är också sån bit som det kändes mer som att de var tvungna att ta med det för att det ska ju vara med i en barnfilm liksom. Det var inte så att de hade några bra idéer till det egentligen liksom. Och det var nu därför det liksom lite föll platt på något sätt liksom. Men annars tyckte jag ändå att de lyckades liksom så här bygga upp relationen mellan Petson och Findus väldigt bra liksom så här. Man förstod varför de var så bra vänner, va. Nej, men alltså generellt funkar bra det allra mesta. Det som drar ner det är ju verkligen 3D-modellen av Findus och sen att sångnumren bara är jättetråkiga. Men det är också en sån grej, alltså jag tror inte att man skulle bry sig så mycket om det om man är liten och ser den. Att sångarna är tråkiga, de är bara, ja, här är sångnumret som kommer och kommer förr eller senare.
Alltså jag har inte så mycket grejer att klaga på ändå liksom. Det är nästan bara 3D-modellen som är pissfil. Det är nog inte, det är inte det sämsta man sett. Men det är lite så här uncanny valley på det typ. Att det är lite, det är ganska bra. Men inte riktigt där. Och det gör det nästan värre än om det vore riktigt fult. Att man sitter där och bara, det är, det är någonting som saknas typ, jag vet inte. Ja, någonting känns off typ. Ja, och speciellt också, alltså, men det är ju, det är ett vanligt problem när man använder så här CGI-karaktärer. Att när folk typ så här interagerar med Findus och typ så här håller han i, så här, i handen eller typ så här klappar honom eller någonting. Då är det bara, okej. Han är uppenbarligen inte där va? Nej. Det är ju, men det är ju också, han finns ju uppenbarligen inte, så jag menar, hur fan ska de... Va? Ja, jag vet, det är helt sjukt. Findus finns inte, men... Du fick höra det här bara så först. Ja. Det är så. Shit alltså. En grej som gjorde mig ganska besviken, det var det här när han går in till tuppen och säger att Petson, han är trött på det. Han kommer att göra tuppsoppa av dig eller vad det är, om du inte skärper dig. Och så blir det liksom inte så här Findus Reign of Terror av detta. Att det är liksom han bara tar över hela gården och terroriserar alla. Det hade varit en mycket roligare twist. Det kunde varit huvudfokuset i storyn, att han blir en jävla evil mastermind. Ja. Utnyttjar sin position som Petsons favorit. Liksom. Mm. Det är ännu en sån film där man inte riktigt har så mycket. Och, alltså, det är inte så mycket att klaga på. Och det är inte så mycket som heller är fantastiskt bra heller. Det är bara lite bättre än okej film. Och jag tror typ så här, alltså, för målgruppen tror jag ändå att den här filmen kan vara väldigt bra. Alltså typ så här att barn nu gillar den här väldigt mycket tror jag. Nej, men precis som de gamla Petson och Findus filmerna och böckerna liksom. Det är ju, det är samma grej igen, fast nu är det live action liksom. Ja, och det känns som att de har lagt mycket kärlek och tid på att liksom få det till att likna originalstoryn och få det till att liksom representera det på ett värdigt sätt liksom. Jo, men faktiskt. Det är liksom en bra tolkning av originalet liksom. När jag först hörde talas om den, så typ så här, och så posters och sådana grejer, så det här är ju bara ett fucking slöseri med tid. Varför gör ni en jävla live action Petson och Findus? Finns redan en som är tecknad och helt okej liksom. Men jag tyckte ändå de gjorde ett bra jobb med det. Och vad ska man säga, fick det till att inte kännas onödigt. Att det liksom så här, att ja, den här får väl finnas liksom. Ja, men de lyckades ändå rättfärdiga dess existens liksom. Det är inte bara en cash grab på en liksom redan känd serie liksom, utan det fångar bra liksom hur böckerna var och filmerna, de gamla filmerna var. Jag gillade Petson och Findus väldigt mycket när jag var liten och typ så här kollade på de här animerade filmerna som kom lite senare, för först var ju Petson och Findus bara en sån här som de visade på Bullybumpa där de hade stillbilder från boken och så var det någon gubbe som läste liksom. Idag är jag på riktigt dåligt humör. Jag har inte lust att göra någonting. Vad bra, sa Findus. Det har jag nog inte ens sett. Alltså. Jag har nog varken läst böckerna eller sett filmerna. Men jag har spelat ett av spelen där man typ är inne i hans snickarbord eller någonting. Jo. Det var rätt så några stycken sådana spel. Ja. Jag vet inte vilka av dem det är som jag kört, men det är något. Nej, för vet du, jag kollade väldigt mycket på det. Vi hade ju så här... Vi hade den på, om det var VHS eller DVD, jag kommer inte ihåg riktigt. Men vi hade den hemma, så jag kollade på den liksom om och om igen. Och det var typ exakt den här storyn. Den här animerade versionen och inte stillbildsversionen. Nej. Det var ju fanns ju många sådana som visade på Bullybumpa där det liksom bara var det lataste möjliga. Liksom. De har tagit ett foto bara. Det var liksom, när det väl gick igång, då var man ju besviken på att det liksom... Det här var ju den roliga timmen på dagen när man skulle köpa Bullybumpa. Så var det den här skiten. Jo. Och alltså det var ju ofta också. Det var inte så här bara det någon gång ibland, utan några gånger i veckan så får man väl visa det. Fylla ut programtiden där liksom. Det måste ju vara det enklaste möjliga. Det är bara köp en jävla barnbok. Ta foto på alla bilderna i den. Sen så ber du någon jävla gubbe läsa det och sen så är det klart liksom. Men var det inte, det var väl den där de hade en sån här... modellstad med en järnväg och grejer, och sen zoomar de in på något och sen så kom den här bilderboken. I det programmet så är ju liksom introt mer ambitiöst. Ja. Jag kommer ihåg att jag gillade introt, men jag tyckte serien var skittråkig.
Så att liksom så fort introt var över så var man ju uttråkad direkt liksom. Introt är ju liksom så här, man vill ju ha den modellen hemma liksom. Ja. Jag får ändå säga att det ser lite mer lågbudget ut än det mindaste. Ja, jo, jo. Men ändå. Det var det skitet vi växte upp med. Ja. Riktigt low effort. Så jämfört med det är ju detta liksom ett mästerverk, får man ändå säga. Ja, ja. En grej som var lite skum, det var alla gånger de hade grädde på pannkakorna. Det ser ut som att det var liksom, jag vet inte, marsipan. Ja, ja, ja. Varför? Ja, jag fattar inte heller det. De snackar en hel del om typ såhär, bara, hur gör man grädde? Man vispar grädden och så här. Och sen så bara gjorde de inte ens det liksom. Nej, visar inte grädde en enda gång i filmen liksom. Så på grund av det blir det ju 0-10. Det är bara det alltså. Dock pannkakstårta. Mm. Fy fan vad det jag inte skulle gilla det alltså. Jag har aldrig käkat det. Men jag tror inte jag skulle gilla det heller. Jag gillar inte pannkakor. Så jag menar det skulle vara mardrömmen att ha typ såhär 8 pannkakor uppe på varandra och käka det. Sen ett tjockt lager marsipan uppe på toppen liksom. Ja, jo, jag hade nog bara tagit av marsipanen och käkat den. Ja, men en god grej är ju så här inte tuppsoppa va, men tuppgryta. Ja, det gör jag nog aldrig käkat tuppgryta tror jag. Nej, men vi hade ju höns när vi bodde på Tostarp. Så var det en gång när vi skulle göra tuppgryta när vi skulle nacka en av tupparna. Vi hade nog 2, jag vet inte. Det var sån, jag var inte med och gjorde det, för jag var väl typ 9 eller någonting. Men jag har hört i efterhand att det var väldigt mycket jobb för väldigt lite reward liksom. De skulle ju vrida nacken av den först och så gick det inte redigt. Så den var ju vid liv ett tag till liksom. Så att det var ingen rolig affär liksom. Men det, jag såg ingenting av det. Jag åt bara maten efteråt va. Ja, ja, det hade varit lite sjukt om de typ så här bara, nu ska vi ha vår 9-åriga son till att nacka hönorna. Men jag tror till och med det var något sånt att vi ville ju vara med och titta när det hände, men vi fick inte. Nej, det gjorde de nog rätt i alltså. Ja. Inga men för livet från det liksom. Precis, bra minnen blev det liksom. Då är frågan, vad ger du den för betyg? Det är verkligen inte lätt alltså. Det är en sån film där man får tänka typ, vad hade jag tyckt när jag var liten? För nu, det var inte så himla kul att kolla på det, men man kan ändå uppskatta det. Det är mer en film man liksom kan uppskatta arbetet än att man faktiskt satt och hade roligt. Ja, ja, men för mig var det ändå lite så här nostalgitripp nästan. Mm. För att jag kommer ihåg hela den här storyn liksom från när jag var liten. Och att jag hade sett den flera gånger. Och det var lite kul att liksom se den i en ny tappning på något sätt. Så jag tyckte ändå delar av det var kul att kolla tillbaka på det. Och sen så var det också delar där jag bara sa, ja, det här är inte för mig. Nej. Man är lite fel målgrupp nu alltså. Ja, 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 ja. Men jag skulle nog ändå vara beredd att ge den typ 7 av 10 kanske. Mm. Något sånt. Den är ju, att säga att den är medioker liksom inte, känner inte är rätt. Och sen säga att den är ett mästerverk känns inte heller rätt. Nej. Så det är liksom där någonstans däremellan liksom. Nej, men den gör mycket rätt faktiskt. Den funkar bra för vad det är liksom. Förutom det vi redan pratat om, alltså med 3D-modeller och sånt. Jag tror inte att jag hade gillat den så mycket när jag var lite ny liksom. Det som jag kommer ihåg att jag gillade mest var ju mer så här typ stora äventyr och dinosaurier och grejer. Detta Petson och Findus var liksom, ja, det var nice. Men det var inte min favorit typ. Nej, jag gillade ändå Petson och Findus väldigt mycket när jag var liten. För det kändes så här tryggt och mysigt, jag vet inte. Det var nice att bara slå igång en jävla Petson och Findus film. Stänga av hjärnan ett tag va? Ja. Nej, men jag gillade ändå väldigt mycket. Så jag tror jag hade gillat den här när jag var liten också. Mm. Jag går nog mycket bara på vad jag tror att jag skulle ha tyckt när jag var liten. Men då får den en 6 av 10. Jag hade nog gillat den då. Och nu kan jag ändå uppskatta mycket av det. För det är ändå en välgjord, bra film liksom. Så det var den? Det var det, ja. Om ni vill vara med och rösta fram fler sådana här filmer så kan ni spana in vår Patreon-sida som finns länkad i beskrivningen. Och vi gör en sån här varje månad. Sen får vi se när vi kan börja göra biosnacken, när vi kan se biofilmer. För att det var egentligen roligare när man kunde gå och kolla på bio och prata om den filmen sen. Men det här funkar också. Det här är ju nödlösningen nu i såna här tider va. Det är inte en lika storslagen upplevelse när man liksom går in på YouTube och höjer filmen och sitter i sin kontorstol och kollar på skiten. Det är liksom inte lika kul som att gå på bio. Men det får ju gå.
Men ja, det var nog det. Ja, det var det. Vi ses i nästa video. Hej då! Hej då! Hej! Nu kanske ni undrar vad fan det här är. Jag har tyvärr ingen bra förklaring på det, så vi bara skiter i det. I alla fall, i sommar kommer vi förhoppningsvis åka ut på en ny Felix recenserar-turné. Det går att köpa biljetter till den på montefiantobiljetter.se. Och den här gången kommer vi recensera tittarnas egna filmer. Städerna vi ska till är Malmö, Växjö, Jönköping, Norrköping, Örebro, Västerås, Stockholm, Uppsala, Borlänge, Umeå, Luleå, Östersund, Karlstad, Helsingborg och Göteborg. Med tanke på coronaviruset finns det en risk att vi får skjuta fram turnén, så därför har vi sett till att vi redan nu har ett reservdatum för varje visning. Om det händer så kommer ens biljett automatiskt gälla det nya datumet, och kan man inte det nya datumet får man pengarna tillbaka. Så köp en biljett på montefiantonbiljetter.se så ses vi där. Och jag kanske har rakat av mustaschen tills dess. Vi får se.